Här har vi en skrivtavla ifrån det medeltida Lödöse. Sådana här fyllde man med vax och använde för att skriva. Och det man använde då, det var en sån här stylus som de kallas för. Som var spetsig i ena änden och sen så var den ofta rundad i den andra. Och orsaken till att den var rundad, det var för att man skulle kunna sudda. Som med den här, detta är kopior av de här föremålen. Och titta här så ser man vaxet som man har skrivit i. Och sen kan man göra så att man suddar, eller glättar på det här sättet. Och det blir ju väldigt mycket sånt här små tjafs, sånt här skav. Och det fick man givetvis samla upp i en behållare så man skulle kunna återanvända det. För det var ju dyrt. Vax var ju en ganska så fin produkt.